Välkomna till Riks. Jag sitter här med min kollega Isabelle Eriksson. Och Du har varit på en pressträff. Det stämmer. Kom de dit med helikopter? Ja, det var ju en då där... Emanel... De kom dit med helikopter? Nej. Nej? Okay. <laughs> det tror jag inte. för i alla fall, för Det här var mitt i fashionabla Östermalm. På så att, mm. Vart de skulle ha ställt den helikoptern är ytterst tveksamt. Precis. Och vad var det för då? Jo, Det var ju alltså det här nya... Ja, det är ju inte ett parti, men Nej. de heter ju Folklistan. Det är alltså en valsamverkan mellan olika partier och kandidater som går till val på olika sakfrågor mm. till Europaparlamentet. Då. Ja. Mm. Och våra tittare vet väl då att det är Sara Skyttedal och Jan Emanuel som eh, står först på listan. Ja, eh, fick det vi stämmer. några fler namn nu eller? Ja, för tredje namnet är alltså Hans Palo. Han är socialdemokrat tidigare då, mm. eh, från Övertorneo med facklig bakgrund. Okay. Och på plats fyra så har vi Amilia Stapelfeldt som är politisk influencer och, och tidigare då engagerad i Moderaterna. Okay. Och eh, sen har vi Peter Söderlund på listan också, grundare till Kris, alltså kriminellas eh, revansch, revansch i, samhället. i samhället tidigare miljöpartist och okay. Håkan Wretzell, tidigare kristdemokrat som startat ett lokalt parti i Vällinge. Mm. Alltså Vi har ju då ett antal personer här, mer eller mindre kända som kommer från olika partier, uppenbarligen. Ja. Men vad är det då som förenar dem? Då? Ja, Det är oklart. Ja. Men de gick ut med en sakfråga idag som de presenterade mm. och det var att skrota asylrätten. Så jag kan ju inte tolka det annat som att det här är en väldigt viktig fråga som de här kandidaterna kan enas kring. Mm. Men du, du har ju intervjuat Sara Skyttedal bland annat. Här. Ska vi titta lite på den intervjun? Eller? Ja, det kan vi göra. När kommer de andra kandidaterna att presentera sig själva och deras politik? Det kommer ju vara upp till eh, egentligen vem som helst att ställa upp som kandidat fram tills, eh, tills deadline, att ge samtycke senare i maj. Eh, och vi hoppas ju att det är fler personer som, eh, som väljer att kandidera för Folklistan och vi kommer ju successivt under våren också eh, presentera människor som, som valt att göra det. På vilket sätt sticker Folklistan ut jämfört med de andra partierna? Varför ska man rösta på er? Vi är ju inte ett parti utan en valsamverkan med människor som, som ser vad liksom hårda partipiskor gör med politiska företrädare. Eh, och det har vi sett under den här mandatperioden att eh, Europaparlamentariker röstar för rent dålig politik av någon skäl som handlar om Sverige och vad som händer i Sveriges riksdag. Vi är inte bundna till det. och Det tror jag är en styrka som är gör att vi fritt kommer kunna stå upp för svenska intressen eh, och kunna göra ett större avtryck i Europaparlamentet. Ni tog upp asylrätten här och att ni vill skrota den. Eh, hur eh, ligger ni till i jämförelse med Sverigedemokraterna? För De vill ju också göra det. Vad är den stora skillnaden där? Som jag förstått så vill de väl justera asylrätten. Jag kommer inte ihåg exakt hur Sverigedemokraterna formulerat det. Men att helt skrota asylrätten. Det är första, eh, första alternativet i det här valet som har sagt Ja, den här politiken, det känner vi igen från något annat parti. Jag tycker jag känner igen den här retoriken om att skrota asylrätten och bygga center i de här krishärdarna. Här... Vilket parti tänker du på? Ja, Sverigedemokraterna. Just det. Så att... Men ska man tolka det här initiativet lite grann? Ja, det så handlar det säkerligen om att Sara Skyttedal Liksom vill behålla sin plats i EU parlamentet. Det är väl ingen snack om det. Mm. Men det som förenar de här... Ska man tänka att det någonstans är personer som sympatiserar med en del av det som Sverigedemokraterna står för men som inte liksom har kunnat komma fram med det? Är det det som förenar de här? Eller hur ska vi tro? Ja, nej men det, det kanske är så. för att Jan Emanuel, som är liksom grundare, en av grundarna till det här partiet han har ju närmat sig Sverigedemokraterna och eh, han är ju socialdemokrat i hjärta men han menar ju på att partiet snarare har lämnat honom och att han står fast vid eh, där partiet var en gång. Just det. Och han har ju varit ute på samtalsturnéer med Jimmie Åkesson. Ja, så de står ju nära varandra. Så att det. Det, det är ju intressant hur Jimmie Åkesson reagerar på att hans mm. vän nu startar ett nytt parti med Precis. lite samma inriktning. Mm. Men du, det har ju också talats om den gamle socialdemokraten Tommy ja. Och Vi gissade ju här igår att han skulle bli tredje namn på listan, men det blev han inte. Nej, det var så att jag fick en intervju med honom också, men han ska alltså agera som rådgivare till det här partiet eller partiet. Jag säger... Ja, Den här listan. kanske. Det är den här listan. Mm. Och han kommer väl framför allt få en aktiv roll om de skulle säga, komma in i Europaparlamentet. För han har ju liksom egen erfarenhet av arbetet där i Bryssel. Ska vi titta lite på vad din intervju med honom? Ja, men det tycker jag. Tommy Weidelish, det spekuleras i att du skulle stå med på listan. Kan du berätta om din bakgrund? Jag har en bakgrund som socialdemokratisk politiker. Jag har varit i Europaparlamentet. Vi kom dit när vi blev medlemmar 95. Och Sen så har jag också varit i riksdagen som riksdagsledamot i olika roller. har jobbat mycket med EU-frågor. Jag har kanske närmare 20 års erfarenhet av EU-förhandlingar. Både från Europaparlamentet, men också från riksdagen som ordförande i EU-nämnden. Sen har jag suttit med i, som svensk ledamot i styrelsen för Europas socialdemokrater. Så att, det, är väl där, ja, det är väl den huvudsakliga delen av mitt politiska arbete. Sen har jag jobbat en del med ekonomiska frågor också. Och Du kommer bli rådgivare åt Folklistan. Vad kommer du ha för roll? Kan du gå in lite mer på det? Nej, men jag har ett svenskt företag och jag är konsult. Och jag hjälper till med rådgivning om någon behöver hjälp, och, särskilt i EU-frågor. där kan Jag ju mycket. Jag har också gett råd till andra kandidater. Så, och nu är mina tjänster är öppna även för... För junilistan, exakt hur det kommer att utvecklas vet jag inte. Men jag kan tänka mig att de kanske behöver hjälp när de kommer in i Europaparlamentet, för det tror jag att de kommer. De här kandidaterna som offentliggjordes idag det var kanske många kandidater som inte var kända för det svenska folket. Hur stort genomslag tror du att det här nya partiet kommer få? Jag tror att de eh, kommer få en hel del genomslag eftersom de kommer med lite nya idéer och ett nytt sätt att närma sig väljarna. På, om man tittar så här på hur andra partier jobbar så jobbar man mycket med att man försöker ligga så nära andra partier som möjligt. Så sticker man ut åt höger eller vänster. Här har man, jobbar man mer med att ligga så brett som möjligt eh, mot väljarna och sen sticka ut med ett antal gemensamma frågor. Så, och jag tror att det, det kommer att ge lite nerv åt valrörelsen och framförallt vilket jag tror jag kommer att bidra med det är att eh, få väljare, fler väljare att rösta. Sådana som inte skulle ha röstat annars. Och det är bra För demokratin. För vem är kärnväljaren? skulle du säga? Jag tror att soffliggarna är typ en viktig grupp. Och där kan man ju också, det är ju också positivt om man, om man är demokrat och ser att man ser kan mobilisera fler. Sen hörde vi ju här vad, vad, de, vad de siktar in sig på för grupper. Och Jag tror att, jag tror att de har ganska rätt i att... Det är både de här som är besvikna på dagens politiska partier men också sådana som kanske är besvikna på politiken och känner sig marginaliserade. Jan Emanuel berättade att han har petat in många miljoner i det här projektet men finns det andra finansiärer? Ingen aning. ingen aning. Jag tror att han är den enda om jag förstod honom rätt här men jag har ingen insyn i ekonomin. Tack så jättemycket. Ja, Tommy Weidelich där. Alltså för de som inte vet det så var ju ekonomisk-politisk talesperson för Socialdemokraterna under Håkan ja. Juholt ganska länge sedan. plus att han har suttit i EU-parlamentet. Ja, och Han ska tydligen vara en god vän då till Jan Emanuel, så att de känner ju okay. varandra sen lång tid tillbaka. Okej, okay, det finns kopplingar där. Ja. Men hörru du, du som har varit på en hel del pressträffar här den senaste mm. tiden. Fick du en känsla av att det här är vinnare? Det här kommer att... vad, vad, vad fick du för känsla här? Alltså jag kanske hade trott att det skulle presenteras några lite mer kända ansikten på den här listan. Ja. Så att det var ju ganska många doldisar. Jag, jag måste erkänna att jag inte kände till en enda person Nej. på listan. Men det kanske, det kanske är ett vinnande koncept att man tar lite mera... För det är väl de två första namnen kanske som har... Det, det, några fler lär ju inte komma bli fråga om att de skulle kunna komma in. Nej, den, den stora utmaningen för det här så kallade partiet mm. är ju hur de ska lyckas mobilisera ja. gräsrötter runt om i landet och hur de ska få till den här organisationen kring valsedlar och, och det här. Ett litet parti har ju alltid svårt med den typen av organisation, mm. men en sak är säker, de får ju mycket media det, och och och, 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 uppmärksamhet. det var mycket journalister där? Eller? Det var mycket journalister där. Hur och och var, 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 var den stämningen? Då? Tyckte de att det här var liksom viktigt och allvarligt? eller var det lite så där ploj? Man Förväntade man sig att det skulle komma någon helikopter? Eller, liksom. eh, nej, men alla de stora mediehusen var ju där. Mm. Och eh, det var väldigt trångt, så jag fick ingen intervju då, med Jan Emanuel. Men, men han hade gärna velat ge en intervju. I alla fall. Ja. Och blev vi så mycket klokare på vilken politik de ska föra eller hur var det De går ut med en sakfråga hittills och det är att skrota asylrätten ja, och prioritera kvinnor och barn som de sa medan de vill bygga de här asylcentren i de här krishärdarna. Okay. Mm. Ja. Utanför Europas gränser. Jag mm. Ja, Nej, Men Intressant. Vi vill jag väl fortsätta följa det här eventuellt. Vi får vi se hur Absolut. Hur uppmärksammat det blir efterhand. Ja. Mm. Tack, Isabelle, för att du åkte dit. Tack snälla. Riksräkning, och tack för att ni tittar på Riks.